Varmt välkomna till detta seminarium med rubriken Hur ökar vi samarbetet med Sveriges största handelspartner? Innan vi börjar lyssna på ett stort antal spännande panelister ska jag bara informera om att detta arrangemang spelas in, fotograferas och livesänds. Så att bilder kan komma att användas i efterhand i Öresundshusets olika kanaler. Med detta sagt välkomnar jag den första i en stort antal talare, Carl Johan Sonesson från regionstyrelsen och ordförande i Region Skåne ska jag säga, samt ledamot av Strings politiska forum. Välkommen Carl Johan, han får en applåd. Okay. Där, att man ska behöva be om det. Ja, så är det ibland, men, ja, men det är ändå skönt att få en applåd. Du, en mening bara, String, vad är det? Jo, String, det är ju ett samarbete som vi har mellan fyra länder. Det är Norge och det är Sverige och det är Danmark och Tyskland, alltså Oslo. Och sen går det ner från Göteborg och sen så kan man säga Malmö, Region Skåne, Region Huvudstaden och Köpenhamn och sen ner till Hamburg. Och vad är grejen med det här? Varför denna stora satsning? För det som allting handlar om idag, Fehmarn Bält-förbindelsen, så startade vi det här en gång i tiden för att tillsammans arbeta för att få till stånd en fast förbindelse mellan då Danmark och Tyskland. Och den här förbindelsen, kan finnas någon som inte riktigt vet, vad är det där för förbindelse? Upplyst om? Ja, jag upplyser. Ja, det är ju att vi bygger en fast förbindelse som nu är beslutad. Till 2028 ska den stå klar. Det har ju varit många turer kring detta. Jag tror att Första gången så hade man att den skulle vara klar runt 2020, 2019 eller något sånt. Någon som nickar här. Och det har ju skjutits på. Därför, framförallt i Tyskland så har det varit besvärligt med olika... Men nu är det klart. Nu är det klart och då är tidplanen någon gång under 2028 ska den stå klar. Och vad betyder då denna förbindelse för till exempel Skåne som är din hemvist? Ja, det betyder ju väldigt mycket på det sättet att helt plötsligt så kommer vi kunna förflytta oss från Malmö till Hamburg på 3 timmar istället för 5 timmar. Och det är ju klart att om man tänker efter, många företag som är verksamma i Skåne kommer ju få nu en möjlighet att kunna sälja till konsumenter. Många hundratusentals fler konsumenter när man har kortare restid. Vi vet till exempel att Pågen, alltså bageriet Pågens, har länge tagit upp som ett exempel att får vi en fast förbindelse enligt Fehmarn Bält så kommer vi ju kunna sälja bröd till norra Tyskland. Och betyder alltså du säger... Dagsfärskt bröd. Ja. En tidsvinst på 2 timmar betyder så mycket alltså? Ja, så man kan ju tänka att det kanske inte betyder så himla mycket, men det gör det ju för detaljhandel och för de som... säljer till olika konsumenter. Ja. Helt plötsligt får man ju 10 miljoner nästan i sitt upptagningsområde istället för då 5 miljoner om man räknar liksom ringen. Och vilka, om du tog Pågens, det är ett bra tydligt exempel, vilka mer kan tjäna på det här inom företagandet, näringslivet? Ja, det är ju inte bara näringsliv och företagande utan vi i Region Skåne som sysslar med hälso- och sjukvård ser ju det som en möjlighet att faktiskt kunna där vi har spetskompetens inom universitetssjukvården i Lund och Malmö att kunna faktiskt få tyskar, norra Tyskland att komma upp över dagen och få avancerad hälso- och sjukvård som vi på det sättet kan exportera sjukvård och få det som en intäkt in till Region Skåne. Så att det faktiskt inte bara är den svenska eller de skånska skattebetalarna som står för kostnaden och finansieringen för hälso- och sjukvården utan att vi kan faktiskt komma upp i en högre kritisk massa gör att vår vård, arbetsmarknaden för de som är utbildade inom vårdområdet kan växa och vi kan behålla mycket forskning och utbildningskompetens i just
vårt nära område. Och var bara väldigt kort om, så du tänker, har det blivit ännu längre köer till vården för att det kommer tyskarna också? Vad säger du till dem? Ja, det är ju ett klassiskt, höll jag på att säga. Ja, men vad är ditt klassiska svar? Argument från den sidan som inte vill se det på det sättet. Men vad är ditt svar? Mitt svar är att det är inget nollsummespel, utan ser vi till så att vi får intäkter från annat håll så kan vi öka volymerna, ja, genom att anställa fler. Så att det är bara bra. Ja. Och du, kan det rent av bli en tyngdförskjutning så att de här märkvärdiga stockholmarna får lite mindre tyngd och Skåne blir mer av ett nav i den här delen av Europa? Märkvärdiga stockholmare? En del tycker ju det. Ja, okej. Nej, men jag tycker Stockholm är mycket bra, trevliga. Men det kommer ju vara så här att vi ska samarbeta. Jag hoppas att staten och Stockholm i högre utsträckning kan se Region Skåne och det som händer i vår del av världen som en styrka. Någonting som gör att tillväxten faktiskt ökar i både Sverige och i Danmark. Så vi ska inte se varandra, tycker jag, som konkurrenter, utan att vi bidrar till ett högre välstånd tillsammans. Ja. Och en sista fråga till dig. Det låter ju som att det kan komma betydligt fler bilar till exempel till Skåne. Gör det. Och det låter ju inte helt miljömässigt. Vad är ditt svar på det? Bilarna blir ju också mer miljömässiga hela tiden. Ja. Och bilen kan vi inte tänka bort. Nu är jag ju moderat, så jag vill ju gärna ha trefiliga motorvägar och så också. Får jag ju slänga in här som en motgrej. Men det är ju klart att redan idag så är det väldigt mycket lastbilstrafik som kommer från Europa upp genom Skåne. Det är ju uppemot 50% av alla. Det blir en ökning. Ja, det kommer att öka ännu mer. Så därför så är det viktigt att infrastrukturen i Skåne också byggs ut. Och vi får en Öresundsförbindelse till kanske mellan Helsingborg och Helsingör. Så att vi kan faktiskt se till så att det finns fler vägar för godset än vad som är fallet idag med över Öresundsbron. Och vi behöver en förstärkt E6 i Skåne med tre filer istället för två filer. Ja. Så allting hänger ihop. Så gör man ett bygge här så måste man ju fortsätta infrastrukturutbyggnaden hela vägen. För annars så blir det nya flaskhalsar. Och du är inte orolig ändå att miljön kommer att försämras märkbart för att det kommer att bli ännu fler bilar också med gammal teknik? Nej, men vi får ställa krav på hur man fraktar saker och ting. Och det är ju en ständigt levande fråga som vi måste göra alldeles oavsett om vi har en fast förbindelse eller ej. Stort tack, Carl-Johan. Du får en applåd, tror jag. Okej, tack. Varsågod, tack. Ja. Och då ska jag bjuda upp tre talare. Christer Fritsson, vd för SJ. Per Bondemark, Näringslivets transportråd. Och Sven Stavström från Vetenskapsrådet. Välkomna upp. Där var du. Välkomna. Nu flyttar jag lite. Där är du också. Om vi börjar med SJ, Christer, vad betyder Fehmarn Bält-förbindelsen för SJ? Det betyder väldigt mycket. Helt plötsligt får vi en effektivt sätt att kunna resa ut i, eller köra våra tåg ut i Europa. Och hur mycket fortare, vi hörde, men utveckla lite. Nej, men idag tar det väl 4,5 timme eller drygt 4,5 timme att köra till Hamburg från Köpenhamn. Vi hörde 5 timmar från Malmö, så det är väl rimligt. Vi kommer kunna halvera den tiden. Och man från Stockholm så tar det väl ut stort sett 10 timmar. Vi kommer också kunna halvera den tiden när vi har höghastighetståg. Så helt plötsligt så öppnas en hel marknad. Vi får Hamburg 3,5 miljoner eller 2 miljoner. Vi får Berlin 3,5 miljoner. Men vi får också en möjlighet att på ett mer effektivt sätt trafikera Odense vill vi gärna köra till, vi vill köra till Åhus, vi binder ihop alla de stora städerna runt omkring där. Och du som kan alla resenärer, hur vi tänker, vi tågresenärer, hur viktigt tycker vi att det är med denna väldigt stora tidsvinst? Nej, men tid är ju den, en av de viktigaste delarna för att driva resande på tåg, det är tid. Ja. Och kommer man under 3 timmar, eller om vi jämför Stockholm idag, där vi har från Stockholm, Göteborg har vi 3 timmars restid. Då har vi ungefär 75% marknadsandel mot flyg. Tittar vi på Malmö som är drygt 4 timmar, då har vi ungefär 35-40%. Så här ser vi att vi kommer kunna ta en stor del av flygresandet genom att öppna upp Fehmarn Bält. Men ni var inne, tycker jag, på en intressant fråga, det här med, vi kallar det nav. Idag är ju Stockholm navet för tågtrafik i Sverige.
från Stockholm kör man norrut mot Sundsvall, Umeå, man kör västerut mot Oslo, man kör naturligtvis mot Göteborg, man kör mot Malmö. Men vi ser med Fehmarn Bält att vi kommer se en förflyttning av navet i Stockholm utifrån järnväg kommer finnas i Köpenhamn. Ja. Då kommer vi nå en stor marknad på 10 miljoner invånare genom att Fehmarn Bält öppnas upp. Vi kommer få stora städer, stora arbetsmarknadsregioner som kommer att öppnas upp. Så det kommer bli en förflyttning från förmodligen Stockholm som är navet idag till att det blir Köpenhamn, Malmö som kommer att vara navet för tåg ut i Europa och i Sverige. Och du, gods, vad händer där med Fehmarn Bält och tåg? Nej, men det blir ju en effektiv möjlighet att kunna på helt andra tider, högre kapacitet, köra ut i Europa. Nej, men vi har ju problem med även gods att köra effektivt ut i Europa, för restiden blir ganska lång. Men Fehmarn Bält kommer vi kunna sänka tiden, vi kommer kunna öka kapaciteten, vi kommer helt få helt andra möjligheter att knyta ihop Sverige med Europa på järnväg och köra gods där. Det låter ju som att det är en ganska radikala förändringar. Det har varit ganska tyst i, åtminstone i rikspress om det här. Lokala media kanske har varit... Ja, det har varit ganska tyst i Stockholm om det, tycker jag. Men vi har jobbat jättemycket i Malmö, Köpenhamn för att verkligen påvisa den möjligheten som finns nu att knyta ihop Sverige med övriga Europa. Och vi ser ju Greater Copenhagen som en stor möjlighet att kunna utveckla vår trafik, få mer miljövänlig trafik, få passagerare och gods att gå på järnväg istället. Så jag tror att det kommer vara en väldigt, väldigt stor förändring. Och då tror jag också att vi måste titta på vår infrastruktur i Sverige. Vi måste ha nya stambanor. Vi måste knyta ihop hela Sverige med Öresundsregionen. Och då tänker jag hela vägen upp till norr. Ja. Vi måste tänka hela Sverige. Och om vi nu ska börja ta tåget mycket mer till Hamburg, kan du lova mig som ska ut och tågluffa i sommar att det kommer att bli lättare än vad det är nu att boka biljetter, för det är inte enkelt. Ja, 2028 kommer det vara jätteenkelt. Tack. Känns något avlägset. Nej, men tänk på att vi tycker att hela Europa är avreglerat. Europa är inte avreglerat bara för att Sverige har varit avreglerad i 20 år. Europa ska vara avreglerat 2020. Sen får de flesta länderna söka dispens om man har möjlighet att söka dispens hela vägen till 2028. Danmark har inte avreglerat det. DSB har fått en licens att köra till 2025. Men det är där vi står. Till 2028 då blir det piece of cake. Ja, nej, vi kommer vara några månader tidigare än 2028. Nej, men vi jobbar på biljettbokning. Tack. Och vi kommer att göra en lösning så även du kan. Jag ska berätta hur det går i sommar. Tack Per Bondemark, näringslivets transportråd, vad är det? Det är en ideell förening. Vi är ungefär 40 stora och medelstora företag som arbetar för att det ska föras en faktabaserad transport- och infrastrukturpolitik som stärker svensk konkurrenskraft. Och på tal om konkurrenskraft, vad ser du för ökade möjligheter för svensk konkurrenskraft med denna förbindelse? Jag tror det var du, Willy, som sa det inledningsvis här, att Tyskland är... Du sa vår största handelspartner, tror jag. Ja. Jämte Norge skulle jag säga att det är otroligt viktigt med förbindelsen. Sverige är ett exportberoende land fortfarande och kommer att vara det under lång tid framöver. Över Öresundsbron går det, tror jag, ungefär 6 miljoner ton på järnvägen. Det är jättemycket och det är naturligtvis superviktigt att det fungerar. Har vi en karta? Ja, det har vi. Det är enda vägen ner till kontinenten om vi bortser från färjetrafik och rorofärger. Mm. Så att det är klart att den är superviktig. Det var en olycka i Farris, tror jag det heter, i södra Irland 2012, tror jag det var. Som varade i ungefär 3 veckor innan man fick ordning på det, en urspårning. Det var så betydande så att det får faktiskt avtryck i svensk BNP. Så, och det har nämnts här tidigare, betydelsen av tid. Det är klart att snabba transporter är viktiga, men ännu viktigare är robusta transporter, att vi kan lita på att det faktiskt kommer fram. Så jag skulle vilja understryka vikten av redundans i det här. Robusthet, jätteviktigt. Ja. Tror du rent av att det kommer att skapas fler jobb, välståndet till exempel i Sverige ökar tack vare denna förbindelse? Eftersom Sverige är exportberoende, mycket av välfärden i Sverige baseras på exportindustrin. Så det är klart att det gör det. Det stärker ju svensk konkurrenskraft, helt klart. Sen är det viktigt med internationell samverkan här, att man verkligen tänker i stråk. Att man designar
de här korridorerna så att det ska fungera hela vägen. Och en sekund bara, jag var inne på det med Carl Johan. Har du någon oro för miljön? Att ändå Christer pratar tåg och det är fantastiskt, men att det kanske också blir väldigt mycket fler bilar. Per. Det var det jag adresserade. Okej. Alla transportslag behövs. Även bilar behövs. Sen är det viktigt att man minskar emissionerna, utsläppen från bilar. Ja. Jag ser inget motsatsförhållande i det. Vi är handelsberoende, det behövs alla transportslag. Ja. Christer, vill komma in där? Nej, men jag tror att vi pratar om Sveriges konkurrenskraft generellt och att vi kan behålla de stora industrierna i Sverige och även internationella företag. Jag såg en undersökning där man har frågat företagen i Öresundsregionen om kan man hitta rätt kompetens och resurser. Och då sa 3 av 4 bolag att man inte hittar rätt kompetens eller resurser. Och då ska vi veta att Öresundsregionen har den absolut bästa kommunikationen, vilket innebär att man kan attrahera arbets- eller medarbetare på en ganska långt avstånd. Ja. Så här har vi ett jättebehov av att stärka och framförallt få en större arbetsmarknadsregion så de företagen som finns i Sverige kan hitta rätt kompetens och rätt resurser. Fler det kommer finns till rätt jobb. Ja, men vi konkurrerar inte. Det är inte Göteborg, Malmö och Stockholm som konkurrerar med varandra. Vi konkurrerar med Berlin, vi konkurrerar med Manchester, vi konkurrerar med de stora arbetsmarknadsregionerna. Det måste vi tänka. Mm. Vi får inte liksom kriga mellan de stora regionerna i Sverige. Vi måste skapa en stor region så vi är konkurrenskraftiga på en europeisk nivå. Tack så här långt. Svenskt Avström, Vetenskapsrådet. Varför ska någon från Vetenskapsrådet stå här och prata firman Belt, undrar nog en annan. Vad svarar du dem? Då tänkte jag, Per, om du kan flytta lite, och för vi har en så bra illustration här. Ja. Så Vetenskapsrådet, kanske ska jag säga först, är en statlig forskningsfinansiär. Vi finansierar forskning inom alla vetenskapliga områden, forskning av högsta vetenskapliga kvalitet. Och vi finansierar och planerar för forskningsinfrastruktur. Hur många vet vad som visas på den här bilden här? Hur pass känt? Oj, det är många som åtminstone tror sig veta. Jag känner inte igen så många ansikten, så jag känner mig lite som en udda fågel. Men det här är något som kallas Max 4, är en synkrotronljusanläggning. Det här är European Spallation Source, ESS, en neutronkälla. Det här är en europeisk anläggning som Tyskland, Danmark, Norge, Sverige och flera andra länder är delaktiga i. Sverige och Danmark är värd. Och varför ska vi prata om ESS när vi pratar firman Belt? För att knyta ihop säcken. Jag tänkte ge en liten inledning bara. I Tyskland, i Hamburg, finns det komplementära anläggningar. Det finns något som heter X-Fel och något som heter DC-Lab. Och det pågår redan väldigt mycket samarbete forskare emellan. Man reser mellan här, man flyger nu oftast, tror jag, mellan. Och med Fehmarn Belt och en tågförbindelse, tror jag, framförallt, så kommer det att bli mycket bättre samutnyttjande av de här och skapa mycket nya forskningsresultat inom materialvetenskap, som är viktigt till exempel för energiomställningen, och inom life science som är viktigt för läkemedelsindustrin. Så jag tror mycket på det här att underlätta för samarbete mellan forskarna. Och minskar man restiden, går från flyg till tåg, så kommer det här bli en väldigt attraktiv tillsammans forskningsmiljö. Och då man möjligen tar väl stora ord i min mun här, men firman Belt har betydelse för vetenskaplig framåtskridande. Törs du säga det? Ja, på det sättet att norra Tyskland och Sverige och Danmark, ska jag säga, det underlättar samarbetet mellan forskare i de länderna. Och internationellt samarbete är så jätteviktigt inom forskning. Och kan man underlätta för det så skapar man bättre forskning. Men är det inte lite 00-tal att stå här och säga om att man ska resa från Tyskland? Vi skriver mejl och vi skypar. Behövs det här för att ni forskare ska skrida framåt? Det behövs. Alltså, ska man vara här, så man måste, om man ska mäta på ESS, så måste man vara här i de flesta fall. Sen gäller jag också det här tidsperspektivet. 2028 pratar vi om. Ja. ESS kommer att vara färdig 2023 typ och finnas i 50 år. Mm. Minst. Ja. Max 4 är färdig och har också en livslängd på 50 år. Så det här tidsperspektivet är inget problem för forskningen i det här sammanhanget. Nej. Och till sist då till dig, vad hoppas du nu att String och regionerna ska göra för att ni ska kunna utnyttja denna möjlighet optimalt?
Men jag tror att forskningsarbete bör kompletteras med andra typer av samarbeten. Och vad tänker du på? Inne på det här med enkelt att boka tågbiljetter till exempel. Men också innovation. Här skapas mycket innovationsmöjligheter. Ja. Och i Hamburg också. Om man kan göra det tillsammans så tror jag att det blir en stark region, innovations- och forskningsregion. Ja. Till sist måste jag fråga er alla tre som gammal ekoreporter. Jag är lite yrkesskadad, lite problemorienterad. Finns det inga nackdelar med det här med firman Bältförbindelsen? Det kanske inte gör det. Jag säger inte att ni måste säga ja. Jag bara undrar. Tiden. Är det någon som ser någonting som kan bli jobbigt? Christer? Tiden. Den skulle vara klart 2020 hörde vi. Ja. Vi behöver ha den nu. Och hur trygg är det med att 2028 håller? Jättetrygg. Det var en oroväckande lång tanke på oss där tycker jag. Okej, vi tackar denna trio. Stort tack. Och då ska jag be, jag tror att nu är Christel Nikolajsen från Hamburgs delstatsparlament i lokalen. Hon är där nere. Du får ta en handmick här nu. Kom hit, Christel. Jag väntar på dig. Hon får en applåd så känner hon sig lite mindre stressad. Blev du fast i regnet, stackare? Välkommen. Och du, vi måste nog bara, en del tänker, men varför, hur kommer det sig att hon pratar svenska om hon sitter i Hamburgs delstatsparlament? Bara med en mening, hur kommer det sig? För att jag pluggar politikvetenskap och tog min master i Tyskland. Och så blev du kvar? Så blir jag kvar. Ja, vi går inte in på varför och sådär, det förstår jag med. Och hur, nu är det som när man var kvar för Ekot, och vad tänker man i Bryssel? Eller så, hur går snacket i Hamburg om firman Bält? Ja, alla hamburgare ser ju möjligheter med firman Bält. Ja. De vet att det kommer att kosta mycket. Är det en snackis att det ändå är dyrt? Ja, eller? Det är ett snackis om budgeten, men de kommer ju att vända sig till Berlin och be om pengar. Ja. Och vad betyder firman Bält för Hamburg om vi börjar där? För Hamburg betyder det tillväxt. Förhoppningsvis också utbyte av arbetskraft. Ja. I Hamburg fattas det 32 000 specialister. Så de tittar lite upp mot Norden och hoppas på att den här infrastrukturen då som kopplas ihop, att det också gör att högkvalificerade medarbetare från Norden kommer ner till Hamburg och vill jobba. Och är Sverige och övriga Skandinavien, är vi viktiga för till exempel människor i Hamburg? Absolut. Hamburg är ju Tysklands nordligaste storstad. Och i södra Tyskland har vi då München i Bayern och vi har Stuttgart i Baden-Württemberg. Och det är väldigt starka delstater, har ett starkt näringsliv. Så de är ganska oberoende. De behöver inte Hamburg uppe i Norden. Mm. Så Hamburg står lite ensam där. Visserligen finns det Berlin, men som vi alla känner till så är inte Berlins näringsliv så starkt på grund av historien före och efter andra världskriget. Så det är ingen så stark innovationspartner. Därför tittar nu blickar Hamburg upp mot Norden. Vet att här finns kompetens, här finns innovation och vilja till innovation. Sverige och de nordiska staterna är mycket längre fram i digitalisering och än vad Tyskland är. Så. Till exempel en ung person som nu pluggar på universitet kan tänka nu ökar mina chanser att få jobb i Hamburg, är det så? Ja, absolut. Vad behöver man där då? Ja, det är högkvalificerade akademiker men även facharbetare. Så ingenjörer, IT-människor. Ja. Och utifrån ditt Hamburg-perspektiv, vad är din bedömning? Vad betyder det här för näringsliv i södra Sverige och kanske hela Sverige? Ja, för södra Sverige och hela Sverige är ju att man bygger ihop Sverige och kontinenten, eller det blir ett närmare förhållande. Att vägen och språnget över Östersjön inte är så stort. Inte bara helt konkret utan även i tankarna. Ja, och du sa att det är en viss diskussion om att det är dyrt. Är det några andra såna här problem som människor i Hamburg pratar om när man pratar firman Bält? Ja, vi har ett starkt miljöparti i Hamburg. Så
de blickar åt, eller de tittar på miljöaspekter och har sina invändningar mot det. Är de en liten grupp eller är det många som tänker ungefär som dem, tror du? Det är många som tänker som dem. Ja. De är på Höhenflug, som vi säger på tyska. Och det att de just på nu svenska? Är på, de har stor framgång just okay. nu i Tyskland. Så att det blir, Tyskland blir mer och mer grönt. Och ja, då får man ta de betraktelserna också med in i konceptet och fundera på naturen och miljön. Mm. Och, mer än kanske de hade gjort om inte de gröna hade varit så starka just nu. Och det här magiska årtalet 2028, är du helt säker på att det är allt klart? Då kör vi. Ja, alltså jag ser positivt på det. Får hoppas det. Vi ska inte fördröja den här processen och planeringen och genomförandet mer än vad som redan har skett. Nej. Det är viktigt. Det är viktigt för alla parter att komma igång med Fehmarnbelt. Och till sist, alltså det här låter så stort att man kommer i Hamburgs historia att tala om tiden före och efter Fehmarnbelt. Hörs du säga det? Jag förstår att det är så stort, en historisk händelse, så att man faktiskt kommer att dela in lite tiden före Fehmarnbelt och efter. Är det så stort? Så att det är en historisk förändring för Hamburg-regionen? Ja, med tanke på gränsöverskridande med samarbete och innovation och näringsliv, så tror jag att det kommer att vara ett streck som man drar. Ja. Christel, stort tack att du tack så mycket. Kom hit. Tack. Och då välkomnar jag två talare. Ja, du kan sätta, det är bra om ni är kvar, för kan, jag tänkte om vi hinner ska vi ta lite publikfrågor. Sätt dig och låt håret torka under tiden. Manfred Kühler, vice ambassadör för Tyskland i Sverige, och Ninni Löfgren, tysk-svenska handelskammaren. Så jag kommer nu att tala på engelska med Manfred. Jag hoppas att ni förstår, för vi har ingen översättning. Ursäkta, ja, ja. That's okay. Skulle vilja prata i svenska, men det är lite mindre än min kollega. Ja, hon Hamburg. Är imponerande, men det har andra förklaringar. So, tack så mycket. From your German perspective, how important would you say that this Fehmarnbelt connection is? Yeah, we have in the foreign ministry, if I can describe how is the perspective there, already worked on this project naturally in our relationship to Denmark, which was the most important issue when whoever minister was talking to somebody in Denmark, if it was Steinmeier in my time when I was in the economic department, or even other ministers, that this was the main issue bilaterally. And why is that so big? Anything. Why is it so big? For Denmark, it's of course a huge investment, and they want to have security and political will from our side. Yes. But in a wider sense, we also viewed this as a project which is a signal from Europe to the world, to China, that we are ready to develop our corridors. And I mean, you know, there's a lot of corridors continuing to Genoa region, Baltic region. Europe needs corridors, and Europe needs interaction of corridors. So this signal is, in a foreign policy sense, a signal of strength, a signal so of... Would you say this is so big that people at the Chinese embassy in Copenhagen should report, whoa, look, here is a powerful change, is They come to us, they offer money to develop or to speed things up. They came to us, they offered money to build out Baltic corridor, the Baltic corridor, which is known, and they are very much interested in the Fehmarnbelt as well. We had a conference when we had the presidency of the OECD in 2017 on connectivity. This was the main issue. Okay. And I think there were even people from Fehmarn AS joining us in the business conference, which was on the sidelines. And we were talking only about this kind of things, also on the Asian-ASEAN group. They all have this... plans, and we Europeans shouldn't shy away from showing our corridors and protecting our corridors. And would you say this is so big, we talked about Hamburg, but is this so big that it will affect all of Germany? Yeah, I would say we are looking to getting closer to every region, and Scandinavia, the Nordic countries are for us
Well, people would say a low-hanging fruit, but it's not a low-hanging fruit. I always say, because I'm at the embassy in Stockholm, we shouldn't take it for self-understanding that we all understand each other so well, that we don't have any problems. We have to look into the future, and we have to learn and develop. And one of these things is to come closer. If I look to the SWOT analysis of Sverige in our business departments in the Ministry of Economy, the only thing which is weak is infrastructure. Mm-hmm. I mean, the development of roads, development of trains is not up state of the art. And in this way, we are happy that this will join in to Europe. And you who come from Germany and have seen many sides of Sweden, culturally, how far apart are we, or how close are we between Sweden, Denmark and Germany? Well, we are very close, but still, I mean, all these hours of transport have been reported. Logistics in the nowadays economy of our two countries can always be improved. We are both strong exporting countries. We are both totally globally intertwined. Mm. And, you know, nothing you order in Sverige, which is coming from Germany, is here in a stock. It's always transported just in time. Yeah. And then in this way, we are close, but I think with Fehmarn Belt, we will be closer. Okay. Stay here. Hej, Ninni Löfgren, tysk-svenska handelskammaren i Sverige. Vad ser du när jag säger Fehmarn Belt-förbindelsen? Vad händer i ditt huvud då? Vad ser du? Ja, det intressanta är, precis som Manfred också var inne på, att vi har pratat om det här i många, många år, och vi har haft olika tidsperspektiv på det. Och jag tror att det mest intressanta med det är att vi har sett i Tyskland i alla fall att det har funnits både positiva och negativa sidor. Det har vi hört alldeles nyss också vad gäller miljöpåverkan. Men att vi, oavsett vad vi har för ställning till just den här förbindelsen, att det är väldigt positivt att alla ögon är på Tyskland och Sverige och betydelsen av det här utbytet vi har. Och du som då följer mycket handelsfrågor och så vidare, vad är din bedömning? Hur viktigt är det här för handeln mellan till exempel Sverige och Tyskland? Jag tror att vi har ju hört nu, inte minst inom i de här digitaliserade tiderna, att förändringen kommer aldrig gå så långsamt som just idag. Alltså just den här tidsfrågan som vi var inne på alldeles nyss, att det kommer bara bli än mer viktigt att vi möts just in time och kanske till och med snabbare än så. Både på vad gäller affärsförbindelsen import-export, som faktiskt fortfarande ökar mellan våra länder på en väldigt hög nivå. Och kommer att öka betydligt mer nu då? Mm. Ja, det får vi hoppas. Oavsett, tror du om det? Jag hoppas är en sak, men vad tror du? Jag tror att förbindelserna, eller att utbytet definitivt kommer att öka. Sen var vägarna tar hän, det får vi som sagt se vad som händer 2028. Men vi hoppas på att det som sagt finns fler vägar. Och nu pratar vi om fysiska förbindelser, om infrastruktur som är viktigt att planera för i god tid. Men också den digitala infrastrukturen såklart. Att den vad tänker du på när du säger digital infrastruktur? Vad ser du då? Jag ser inte bara vägarna, utan jag menar, nu pratar vi både om tåg och vi pratar om bilar, men vi pratar såklart också, inte minst när vi pratar om forskning. Nu är EES såklart något som man fysiskt behöver vara närvarande till i väldigt hög utsträckning, men det finns ju så otroligt många nya affärsmodeller där vi nu kanske möts på andra plan. Inte för att vi inte måste träffas, det måste vi, men det måste finnas snabb internetuppkoppling, bredband och så vidare. Men du menar att det här kommer även att snabba på IT-baserade kontakter och så vidare? Det faktum att vi kan resa bättre. Ja, jag tror helt säkert på det, framförallt också för att vi ser att oavsett som sagt hur vi nu bedömer den här satsningen som vi pratar om idag, så betyder det att vi tittar mer och mer på Tyskland oavsett, och på utbytet, inte minst nu med innovationspartnerskapet som vi har mellan våra länder, där vi måste, och där vi ser att inför den här konkurrenskraften som vi måste behålla på global nivå, att vi får samverka mer och att vi kan samverka mer. Ja. Och då är det klart att även sådana här förbindelser utökar varuflödena, även de fysiska. Och bara så ni förstår, Manfred, som den slipade diplomaten är, så förstår han svenska väldigt väl. Det kan vara bra att lägga på minnet för övrigt. Do you have any comment to what you just heard? Because you nodded when Ninni spoke. Yeah, I mean, I understood this. Cooperation also includes, of course, mobility of our people. If we have innovation partnership, this means
we are showing that we have interest in each other. And that's what we work about in Stockholm. We still have the impression that we could do more in exchanging our experts, exchanging our people, students. I mean, they are a little bit staying more in their beautiful home. I would do the same in Sweden if I was in Sweden. But we would like to have a more fluid relationship and mobility. But and I think if you get a region closer, and it's not only the southern region, if you get the southern region closer, you get also a Stockholm region closer to Germany. This is a good sign. Yeah, but young people don't study German, for instance, anymore. Yeah, that's what I think. But once they get a little bit appetite, or you give them some good examples. I mean, if we have an exchange program, which we are working now on with the government, and once they are there a few days, they will maybe pick up and say, "Oh, that's maybe a good place also to have a job." Yeah. And your picture is that with Fehmarn Belt, young Swedes will look more at Germany and the exchange will increase. Is that what you're saying? As I said, in today's world, the competition is with regions and with corridors. And this is a region. And if I may even say, we are looking in a modern foreign policy not only to talk to countries and to governments and to capitals, we also talk to regions. If you deal with countries, economic powers, I have to say China again, but also India and even USA. We have a problem in Washington. We are talking now to the regions. Yeah. Regions plays a big political role. And in this way, Fehmarn Belt is an important project. Mm. Så Ninni, till sist då, innan jag kommer att be er sätta er. Om du tar oss med till året 2028, vad kommer vi att se i termer av handel och välstånd och jobb och så vidare? Ja. Nu får du måla brett här. Vilken härlig fråga. Ja, jag vet. Den är nästan för snäll. Ja. Jo, men jag tror oavsett, som sagt, om nu siffrorna stämmer till 2028 så kommer vi se ännu mer samverkan mellan Tyskland och Sverige och framförallt också mellan den norra delen av Tyskland. Men det kommer, precis som Manfred var inne på, även då öka på samarbetet vad gäller hela Tyskland med hela Sverige. Det binder ihop regionerna på ett bättre sätt. Och vi ser ju redan nu att det har bildats regioner, inte minst i Öresundsregionen till exempel, som kan påverka det hela. Men som sagt, ett ökat samarbete och samverkan för att stärka konkurrenskraften på en global nivå med än mer utbyten. Och inte bara export och import av fysiska varor. Vi var ju inne på det i början av panelen. Vi pratar också om tjänster. Vi pratar om helt andra affärsmodeller och en helt annan samverkan. Stort tack till er två. Tack ska ni ha. Nu kommer jag att ta fram ett par politiker och sen så tror jag att vi har lite tid också för frågor om det finns sådana. Men innan vi tar det så välkomnar jag Emma Berginger från Miljöpartiet och Jessica Rosvall, moderat i riksdagen. Välkomna upp. Tack så mycket. Är det så att en av er är rätt kritisk till Fehmarn Belt och ännu mer positiv, eller är jag fördomsfull? Jag tror du är lite fördomsfull här. Jag är faktiskt generellt sett relativt positiv till Fehmarn Belt. För miljöpartisterna i Hamburg var inte det? Nej, jag vet det. Och jag kan ju tycka och ha åsikter om att man borde ha begränsat projektet till en järnvägsbro. Men att knyta ihop våra länder med infrastruktur som gör att vi kan resa på ett klimatsmart och hållbart sätt med tåg istället för att ta flyget, det tror jag är vägen mot framtiden. Och på sista raden ser du då en vinst? Ja, då ser jag miljövinst. Alltså, för jag menar, bilismen lär ju också öka. Ja, och det är därför som det är så viktigt att vi pratar om det här idag och belyser att det finns ju en skillnad på hur vi ser att vi ska möta det här då, som kommer från Tyskland upp mot Sverige. Hur ska vi styra så att det blir hållbara transporter? Jo, då handlar det ju om att vi faktiskt vågar bygga ut en infrastruktur i Sverige som gör att vi kan ta emot resenärer med tåg. Och då handlar det om att vi måste satsa på nya stambanor för höghastighetståg. Mm. Jessica, vad går igenom ditt huvud när du hör Fehmarn Belt? Jag var kvar i det som du sa. För en gångs skull tänkte jag att nu är Emma och jag lite överens. Det är vi nämligen inte alltid. Till exempel. Nej, det anar vi. Nu är såklart positivt till det här. Vad är det som är så bra, tycker du? Nej, men det knyta ihop regioner. Öka. Sverige är ett land som är exportberoende. Vi har mycket handel med andra länder. Och därför så är det viktigt att det finns transporter som fungerar.
Och du var inne på det, Emma, jag tänkte be dig utveckla lite, för som sagt, bilismen kanske ökar väldigt mycket, det vet vi ju inte. Nej, och det handlar ju om att hur vi erbjuder alternativen för att resa vidare. Satsar vi på nya stambanor för höghastighetståg så att vi kan ta emot ett ökat tågresande och inte bygger ut E6:an till 6 filer, som jag vet att Jessicas parti vill, åtminstone i Region Skåne, då har vi också möjlighet att styra vart de här flödena kommer. Mm. För det är klart att människor väljer att ta det resandet som går enklast och smidigast. Går det snabbast och smidigast att ta tåget? Men är du trygg då? Till Sverige. Är du trygg då med att Tågsverige efter Skåne kommer att ha de här fina stambanorna och den här fantastiska infrastrukturen så att tåget hela vägen kommer att bli ett lockande alternativ? För min del så jag vill ju se att vi bygger ut nya stambanor för höghastighetståg väldigt snabbt här. De kommer kanske inte vara klara just 2028, men att vi väldigt snabbt satsar på nya järnvägsförbindelser som gör att man faktiskt kan ta tåget och snabbt då komma ännu längre upp i Sverige. Ja. Vad säger du, Jessica? Ja, men problemet är ju det som det här exemplet visar, som jag då inte hade koll på tidsplan. Alltså, det här 2020 ska klara, alltså, tidsperspektiven i alla sådana här stora projekt är ju mycket längre än vad vi tror från början. Du tror inte att 2028 att det kommer det törs inte, det hoppas jag, men det törs inte jag uttala mig om. Men det tar lång tid innan det blir klart. Men är ni överens om att det är viktigt att det finns då bra tåg också efter Skåne? Nya stambanor och så vidare? Nu frågar jag dig, Jessica. Vi har sagt nej till hela stambanor, förslag höghastighetsbanor mellan de här knutpunkterna. Men däremot så säger jag inte nej till där vi behöver nya stambanor, där det är trångt idag. Det är det som jag försöker förmedla annars. Men jag skulle också, kommer du att underlätta ändå, menar jag, så att man kan resa till Östersund bekvämt från Hamburg med tåg, och det kommer att vara goda stambanor? Och... Ja, det är ju ambitionen. Det är därför som vi säger nej till höghastighetsbanor, därför att vi behöver pengarna. För att men ambitioner, är det ert förslag att det ska vara så? Ja, det är vårt förslag att bygga ut, se till att järnvägen fungerar här och nu. Men jag skulle säga att ha gränsöverskridande järnväg åt andra hållet. Jag bor i Enköping, så att säga. Men det är ju jätteviktigt. Och då tror jag att det är viktigt att vi jobbar inom EU. Vi pratar ju ibland om signalsystem och teknik. Där är sånt som vi tror att det är viktigt. Emma har hoppat nästan på tårna. Bara komma in. Jo, men det är klart. Det finns en jätteskillnad här. Alltså, att säga att det är nya stambanor man är för, när man egentligen då menar att man skulle bygga några snuttar här och där för att stärka kapaciteten på de befintliga stambanorna. Det är inte alls samma sak. Vi vill bygga nya stambanor för höghastighetsjärnvägar för att vi ska avlasta de befintliga stambanorna så att vi kan ha ett ökat regionalt resande så att vi får plats med mer gods på våra järnvägar. Det hörde vi här tidigare också, att det är väldigt viktigt att godset kan ta vägen ut i Europa. Vi behöver den här stärkta kapaciteten. Ja. Och det kommer innebära att det också går snabbare att ta sig ända vägen upp till Östersund. Ja. Och sammantaget, ni båda är väldigt övertygade om att Fehmarn Bält är väldigt bra. Det är bra att vi knyter ihop Europa med den här typen av infrastruktur som gör att vi kan resa på ett klimatsmart och hållbart sätt och istället för att ta flyget. Ja, och Jessica. Ja, men det är, och det är en bro som också öppnar upp för bilar och fordon. Det är liksom någonting som, och de kommer ju vara fossilfria om både Emma och jag får som film. Ni är så tråkigt överens att vi är inte alls överens. Ni får inte hålla på sig med den här svenska mera. Nu tänkte jag öppna för folk här i publiken. Christer från SJ är kvar, flera andra är kvar. Finns det frågor? Eller har ni fått veta allt ni velat veta om Fehmarn Bält? Det är nu ni ska fylla kunskapsluckor om ni har sådana. Ja, då ska vi ta en handmick till dig. Varsågod, säg gärna vad du heter. Ja, Eva Häusling, Svenskt Näringsliv, och också tyst från början. När man tänker mer globalt så är det så att framtidens handelsströmmar kommer att ske mer regionalt. Asien kommer att handla mer regionalt, och inom EU kommer, alltså Europa, kommer vi handla mer regionalt. Det är inte länderna som kommer att handla med varandra. Det är städer, det är regioner som kommer att handla med varandra. Och på så sätt är det ju, det här är otroligt viktigt. Och så tänker jag, när man
lyssna på er så är det talangbrist, talangjakt, talangattraktion, det sa du. Kompetens, ja. Det sa kompetensbrist. Så det är kompetensbrist både i Sverige och i Tyskland. Och då är din fråga? Ja, precis. Min fråga är, det kommer inte att lösas för vi har båda brist. Var ska vi få vår kompetens ifrån? Okej, vill du kanske, nu sitter du, kom upp så vi ser när du talar. Vi kanske bara kommer att höja lönerna för att alla kommer att försöka bräcka varandra. Ja, det kommer nog att bli en löneutveckling för faktiskt att tjäna akademiker väldigt mycket mer. För det ligger ju mycket i det här att okej, kompetens, men då kommer det kompetensbrist i Hamburg och i Malmö till exempel. Ja, då kanske det blir tyvärr en konkurrens om löner. Det kanske inte bara för arbetsgivarna, men det kommer nog att trigga löneutvecklingen i Sverige. Men är det lite en sån här chimär att ja, men här, vi har sån kompetensbrist, vi bygger firman Belt? Det kanske inte är svaret. Alltså att vi bygger firman Bältet är ju inte bara för att vi har kompetensbrist, utan det är ju för att vi vill ha en klimaneutralt infrastrukturnät. Så ja, det är ju många olika aspekter som kombineras i det här firman Bält-projektet. Bra, och Christer från SJ står där bak. Tala vackert till oss. Ja, hör ni mig? Ja. Men jag bara tänkte, Fehmarn Bält kommer 2028. Vi ser redan nu att Öresundsbron börjar få kapacitetsbrist. Hur då förbereder vi oss på Fehmarn Bält på den svenska sidan och Öresundsbron? Därför, trots allt, Fehmarn Bältsbron betalar ju inte vi svenska för. Det är ju andra som betalar, så det är vi alla positiva när andra investerar. Men vad gör vi då för att kunna hantera det? Annars kommer vi stå här 2028 och säga att vi har ingen kapacitet över bron. Vad gör vi? Ja. Vem vill ta den? Emma? Ja, men alltså det handlar om att vi måste titta på flera Öresundsförbindelser såklart. Och det är även där väldigt viktigt att man prioriterar att det då handlar om förbindelser för sätt att transportera sig som är klimatsmart och hållbart. Alltså tågförbindelser i första hand. Tack. Fler? Ja, vi tar din... Varsågod. Jonas Nilsson heter jag. Jag tänkte bara ett kort exempel. Tvärbanan som man byggde i Stockholm. Den prognostiserade man för 7000 personer skulle åka på. Några var emot den och sa att det kommer att åka 2000. Idag åker det över 30 000 varje dag. Det är samma sak i Botniabanan. Hade vi vetat hur det skulle bli på Svealandsbanan hade man byggt dubbelspår. Nu bygger man Fehmarn Bält enkelspår. Och varför bygger man inte två på en gång? Och varför har man den inställning till höghastighetsbanor? Det är ju samma sak där. Ja. Tack. Vem vill? Nej, det är Jessica? Dels är det helt andra pengar vad gäller höghastighetsbanor. Och den diskussionen är inte aktuell här idag. Den kan jag verkligen utveckla. Men du är inne på en viktig poäng. Ska vi ha effekten av det som vi pratar om nu, då gäller det att man bygger hela sträckan. Så att man inte bara har enkelspår. Det kan jag absolut tala med om. Men det är just den frågan kring Fehmarn Bält. Det äger ju inte jag som riksdagsledamot i Sverige. Emma? Nej, men så är det att vi äger inte den frågan. Däremot så äger vi frågan om hur vi möter det resande som kommer att komma från Tyskland. Och där är det väldigt viktigt att vi är tydliga med vart vi vill. Så att vi inte bara slår oss till ro och ser hur blir det då. För då kommer vi få ett problem med igenkorkade motorvägar. Vi kommer få en ökad bilism. Vi måste styra så att det blir ett hållbart resande. Och då måste vi satsa på en ökad kapacitet och då måste vi satsa på nya stambanor. Ja. Och järnvägar i resten av landet också är väldigt viktigt. Tackar. Är vi upplysta nu så att det räcker? Ja, vi har det får bli den sista då. Varsågod. Tack, jag heter Thomas Becker. Jag kommer från String. Och jag tycker att man bör få svar på från politisk sida. Hör jag att ni kommer att upprioritera era ansträngningar för att renovera järnvägen från Göteborg till Oslo som det svenska bidraget till att man nu får Fehmarnförbindelsen? För det är ju den frågan som är allra viktigast om Sverige och Norge ska profitera allra mest från att nu kommer Fehmarn. Tack. Ja. Jag vet inte vad jag tänkte även be Christer kommentera den, men vill ni? Eller du?
Får jag kanske bara lov att... Ja, vi ska ta politiken också. Kan du... Ja, men du får... Ja, men Christel, säg något också om det. Ja, vi pratar om ländernas olika finansiella bidrag. Jag vill bara nämna att Tysklands bidrag, eller Hamburg och Schleswig-Holsteins bidrag till Fehmarn Bält kommer att kosta 2,8 miljarder euro för att bygga ut tågnätet från Puttgarden ner till Hamburg. Och sen kräver de som bor längs rälsen att det ska finnas ljudskyddsvallar, ja, precis. Ja. Och de kommer att kosta cirka 80 miljoner euro. Så det är stora kostnader och det kommer de här två bundesländerna inte kunna bära själv. Så de får vända sig till Berlin. Och frågan som var högst relevant om att Göteborg och Oslo, som är en del i tänket, kommer det att få en uppgradering så att det kommer att bli en viktig kapacitetstillskott? Miljöpartiets inriktning är att vi vill bygga nya stambanor för höghastighetståg och upprusta järnvägen i hela landet. Och jag ser just kopplingarna till Oslo som en väldigt viktig fråga. Däremot så skulle vi nog behöva ha norska politiker på den här scenen också om vi skulle lösa den frågan här idag. Men från svensk sida, det kommer du att driva? Jag vill driva att vi behöver utbyggd järnväg i hela landet. Ja, man kan inte driva allting. Det är som mycket av diskussionen just nu handlar om höghastighetsbanor mellan Stockholm och Göteborg och Göteborg och Malmö. Eller Malmö och Stockholm. Ja. Jag menar ju att vi mäktar inte med det också. Det finns inte oändligt med pengar. Jag tror vi tar är min fråga. Ja, tack. Christer, vad är din take på det här? Göteborg och Oslo som är en viktig del i detta tänk. Ja, men just den sträckan är en av de sämsta sträckorna vi har. Det går fortare att ta buss från Oslo, Norge till Göteborg än ta tåget. Och då kan vi förstå hur dålig infrastrukturen är. Ja. Vi försöker bibehålla trafik från Göteborg in till Halden. Men det är en väldigt svår bana och extremt undermålig. Så om vi ska få någon effekt av Fehmarn Bält så måste vi ju tänka hela stråk. Och vi måste se att vi får... från Sveriges sida möjlighet att kunna utnyttja Fehmarn Bält. Och då måste vi tänka i de här termerna som vi just nu pratar om. Och vi måste ju ta de besluten nu. Vi kan inte vänta till 2028. Precis. Då tar det 10-15 år till. Men känner du att det här kommer att vara hanterat så till 2028 kommer det att vara betydligt snabbare än att ta bussen? Om jag var säker på att Fehmarn Bält skulle vara klart 2028 så är jag mer osäker på den här biten. Okej, det kommer inte att bli någon snabb upprustning där. Jag hoppas, men vi ser ju inga tendenser nu mellan Norge och Sverige att aktivera några förbindelser mellan de två länderna. Och det finns ju många förbindelser som vi borde faktiskt titta på. Ja. Och det finns inga sådana aktiviteter som jag ser just nu. Okej. Okej, vi har ytterligare en fråga. Vi har lite tid kvar. Var är micken? Den är här. Peka på stackars Christel. Var du? Varsågod. Kom upp du. Ska jag komma upp? Ja, okej. Nej, men jag tycker jag håller med om de här inläggen från Christer och Thomas att man måste se helheten. En infrastruktur som blir en liten del måste byggas ut med, så blir hela förlängningen. Ja. Och då är ju västkustbanan, att den blir dubbelspårig, jätteviktig för den här sträckan vi talar om. Och den ligger väldigt lågt prioriterad i den nationella planen. Alltså och det låter ju inte som att det kommer att bli verklighet särskilt snabbt i alla fall. Så det är, jag vill bara liksom understryka det och skicka med det, att det är jätteviktigt. Ja, ja. Okej, Emma, du får säga. Ja, men det är många delar i nationell plan som ligger väldigt långt fram när det gäller de här viktiga järnvägsförbindelserna. Och det är just därför som det är viktigt med en ny stambana för höghastighetsjärnväg. Jag tjatar om det, men det handlar om att det är en separat finansiering vi vill se för den banan. Det innebär att då frigör vi plats i den nationella infrastrukturbudgeten som gör att vi också får plats med andra. Fast man ska veta att man inte är överens om den här finansieringen. Vill jag nej. Ja, det får bli, det visar att det är en viktig fråga som ändå inte är riktigt helt i hamn i alla delar. Jag vill dels tacka panelisterna men också tacka er att ni kom och lyssnade. Stort tack! Tack!